Ja, att vara på en världsmästerskapsscen, det är något helt fantastiskt. It's a super fierce competition and one that we all want to win. Och så står det bland de här 12 bästa i världen. Ja, jag har höll på med en hel del andra idrotter på hög ungdomsnivå kan man säga. Sen ringde han hem en dag och sa att han ville börja med timbersport. Jag visste inte ens vad det var faktiskt. Så det är ju som Ferry älskar, det är fart och fläkt och det är nära till publik. Det är som en gladiator. Det är jäkligt häftigt är det. Ferry älskar ju att tävla. Han har ju varit en tävlingsmänniska sedan han var 3 år typ. För min del så kändes det ganska skönt att han valde en helt annan sport så att inte han behövde ha pressen även från mig. Han lägger nog mycket press på sig själv och den räcker. Hans mor och far som hjälper han till 150%. Hur mycket vill du? Hur mycket vill du vinna det här? Du måste vara beredd att offra saker. It's hard to describe what it's like to get out there and have that pressure and be able to come through against that pressure. Att ta press på sig själv, det är nog det som är kanske det svåraste att handskas med. Ferry Svan gets hooked up. Pressure can either crush a man or pressure can also create diamonds. Ja, det kan ha gjort det bättre, det vet jag. Ferry Svan, great job. 4 Nations Cup champion. Jag heter Ferry Svan, jag tävlar i timbersport och jag tränar för att bli bäst.